Greetings allesammans, jag heter Kevin och idag ska jag rekommendera lite svenska böcker. Så den första boken jag ska prata lite om är Drottningens juvelsmycke av Carl Jonas Love Almqvist. Det här är en ganska gammal roman. Den är från cirka 1860, så det är ett tag sedan. Det här sägs vara liksom den absolut första svenska queer-romanen. För huvudkaraktären, som heter Tintomara, är huvudpersonen som jag sa. Ingen vet om Tintomara var född man eller kvinna. Det är den absolut första könsneutrala karaktären i svensk litteraturhistoria typ, kan vi säga. På baksidan så står det också specifikt att dess huvudperson, Tintomara, är den svenska litteraturens hen med stort H. Och hen är ju det svenska könsneutrala pronomen, så vi har han, hon, hen. Det här är den absolut första queera romanen i Sverige. Tintomara förälskar sig både män och kvinnor. Det är också det som är lite queer. Och som ni kanske förstår från Drottningens juvelsmycke, och kanske från bilden också. Den här boken handlar ju också om svensk monarki. Så om ni är intresserade av att lära er lite om den svenska monarkin i historien. Det här utspelar ju sig runt kring Gustav III:s maskeradbal, under vilken kungen blir mördad. Det här är ju någonting som många i Sverige lär sig om, att den här maskeradbalen där den här kungen, han mördades under sin maskeradbal på ett slott, eller i ett slott. Men den här utspelar sig då kring Gustav III:s, när han blev mördad under sin maskeradbal. Och det hände liksom 1792. 70 år innan den här boken skrevs var det den här maskeradbalen. Så därav Drottningens juvelsmycke. Jag tycker alltid att det är roligt att få med en klassisk svensk bok, men också att det här är den absolut första queera romanen i svensk litteratur. Och att det är en huvudperson som är könsneutral. Jag kan säga icke-binär om henne. Och det är väldigt häftigt att läsa liksom en karaktär från innan 1900 som är könsneutral. Ingen vet om Tintomara föddes man eller kvinna. Det kommer inte upp, om man säger så. Och också det här med att män och kvinnor blir kära i Tintomara. Boken skrevs ju långt innan queer-begreppet kom, innan icke-binära begreppet kom. Jag kände så här, jag måste ta med den här. Det är liksom, jag måste ta med den. Typ, ja. Den nästa boken jag går igenom är en bok som jag tror att alla ni som tittar känner till. Och det är Björnstad av Fredrik Backman. Det här är ju, om ni inte vet, så finns det en aktuell HBO-serie, så titta på den om ni tycker om den här boken. Stötta svensk television om ni kan. Men Björnstad är en bok som handlar om en stad som heter Björnstad. Den här boken handlar om Björnstad som är en hockeystad. Hockey är liksom allt. Hockey betyder allt. De vill bli stora i Sverige igen. För det var de, och sen kom de liksom bort därifrån och nu vill de tillbaka dit. Och visa att vi är en stad att räkna med när det kommer till hockey. Och en av deras största hockeystjärnor gör någonting dåligt. Och det splittrar den här staden. Och då är frågan, hur ska man som bor i den här staden liksom gå vidare när hockeystjärnan gör någonting dumt? Ska man liksom bara låta det liksom, ska man sopa det under mattan och säga nej men det är liksom, vi går vidare, han är vår hockeystjärna, vi behöver honom för finaler och liksom sånt där. Vi behöver honom i hockeyn. För utom honom så liksom brister laget. Medan samtidigt så är det liksom personer som, nej men han måste ju få konsekvenser. För han kan ju inte liksom, bara för att han är en hockeystjärna så kan han ju inte göra vad han vill. Så det är liksom väldigt intressant, väldigt viktig skulle jag vilja påstå. Extremt viktig. Det är en viktig samhällsskildring och tar upp väldigt många olika perspektiv. Jag skulle rekommendera att om man läser den här för första gången så ha ett anteckningsblock eller någonting bredvid där du skriver ner karaktärerna, för det kan bli lite överväldigande från början att det är så många karaktärer som man följer, så det kan vara positivt att ha ett litet block och en penna bredvid när man läser den här, så att man skriver det här är den här karaktären. Så att när du kommer vidare i boken, men vem var det där nu igen, så har du det liksom nerantecknat. Så det kan vara en liten rekommendation från läraren.
Så nu går vi från en samtida roman till en klassiker igen, och det är Kallocain av Karin Boye. Och det här sägs vara en av de största dystopiska romanerna, i alla fall i svensk litteratur. Och den här skrevs på 1940-talet. Jag tror att den släpptes första gången 1940. Så Karin Boye skrev den här runt mellankrigstiden. Så mellan första världskriget och andra världskriget så skrev hon den här boken. Den här romanen handlar liksom om, den är lite 1984, om ni liksom har läst boken 1984 där det är liksom Big Brother sees all typ, är lite av den här. Att i Kallocain så är det väldigt dåtid. Alltså den är, som jag sa, den är skriven mellankrigstiden, och det syns när du läser den att det är väldigt läskigt. Det här samhället som skildras, där det är en sorts övermakt som regeringen och liksom de som styr har över människorna. Och det är en väldigt liksom gripande roman, och det är en väldigt liksom dystopisk roman. Jag skulle vilja säga att den här är fortfarande väldigt aktuell. Och om man tycker om dystopier så absolut rekommenderar. Nu ska jag gå in på den enda boken på den här listan som är skriven på engelska. Och det är By the Fire. Anledningen till varför jag tar upp den här är för att det är en samling av samiska berättelser. Så hela den här boken, trots att den här är skriven på engelska, originalet är skriven på danska, det finns ingen översättning på svenska, det spelar absolut ingen roll. Men det som är väldigt viktigt med den här boken, det är att den är skriven på 1910-talet. Och den publicerades på 1910-talet. Och den här boken är ju liksom, det är en samling samiska folkberättelser och legender. Och jag tycker att den är väldigt viktig att läsa. Dels för att lära sig mer om samisk kultur. Så samerna är en av Sveriges ursprungsbefolkningar. Och det är många som inte vet att Sverige har ursprungsbefolkning. Vi har flera stycken. Och samerna är några av dem. Och därför tycker jag att den här är väldigt viktig. Just för att sprida kunskap om samerna. Och för att den här, som jag sa, så skrevs den här och publicerades på 1910-talet. Vilket innebär att alla de här berättelserna som samlades in och är skrivna i den här boken. Och alla de här bilderna och de här beskrivningarna som Emily la till, lite anteckningar från hennes tid med samerna, är alltså 10 år innan Rasbiologiinstitutet kom i Uppsala. Men Rasbiologiinstitutet gjorde väldigt sjuka saker mot bland annat samerna. Och jag tycker det är så intressant att den här boken skrevs. Alla de här berättelserna samlades in innan rasbiologin kom och blev stor, och Rasbiologiinstitutet grundades och allt det där. Så vill man veta om samernas historia och berättelser från samerna innan det blev skamligt att vara same, så är det här liksom en väldigt stor rekommendation. Det är en väldigt viktig. Och nästa bok jag vill prata om är också väldigt viktig, och det är Vitsvit. Jag vet inte om ni kan se vad det står, men det är Vitsvit av Athena Farrokhzad. Det här är en bok som ni förstår från Vitsvit, att den handlar om vithet. Eller mer specifikt hur det är att vara i Sverige eller komma till Sverige, eller invandra till Sverige när man inte är vit. Det är en väldigt rörande berättelse tycker jag, och alla meningar i den här boken är en sorts dialog. Det är citat kan man säga, att huvudpersonen i den här boken, det är hens mor. Det står liksom min mor sa, min far sa, min mormor sa, min bror sa och så vidare. Att det är vad personen säger till henne, till huvudkaraktären. Och jag tycker att det är så kraftfullt vad som sägs. Och familjen är muslimer. De kommer från Mellanöstern. Det är inte liksom specifikt, för jag kommer ihåg vilket land, men de kommer från Mellanöstern, kommer till Sverige. Och det är många saker i den här boken som är så kraftfulla. Och jag vill inte spoila någonting, men medan jag läser den här, det är en väldigt kort bok, den är 70 sidor lång. Och jag var tvungen att stanna upp väldigt många gånger när jag läste den här, och för att fotografera passage. För att det var så rörande, det var så kraftfullt. Och det är en versroman, och jag tycker att det är en versroman det passar den här berättelsen så väl, för att det gör den ännu mer kraftfull. Det blir liksom påverkan på en som läsare, det blir liksom mycket större
av just den anledningen att det är en versroman. Och den är skriven på det här sättet. Den är utformad liksom så här, så att det är svart överstryket. Och jag tycker att det är en väldigt snyggt, om jag ska liksom vara riktigt ärlig, jag tycker det är jättesnyggt. Just av den anledningen att den heter ju Vitsvit. Och jag tycker att det var väldigt roligt liksom att, eller inte roligt, men jag tycker att det var väldigt fint det här liksom grafiska att texten blev svart. Den var överstruken med svart. Helt fantastisk berättelse, det är otroligt viktig, otroligt kraftfull. Jag vet liksom inte vad mer jag kan säga om den. Den är helt fantastisk. Och även fast den är 70 sidor lång så är den liksom helt otrolig. Och nästa bok är lite i samma anda som Vitsvit. Och det är Allt inte minns av Jonas Hassan Khemiri. Och den här boken handlar om Samuel. Och det är olika personer som var nära Samuel som berättar om hans liv. Den här boken handlar också om rasism. Och det är en samhällsskildring och den handlar om sorg, den handlar om kärlek. Jag tycker att det är så fint på något sätt att den är skriven från olika perspektiv och att man får liksom inte veta allting utan det blir som ett lapptäcke. Om ni förstår min metafor nu, eller min liknelse, det är som ett lapptäcke att det läggs liksom en bit för bit eller som ett pussel, att du ser inte helheten först utan du får liksom bit för bit från olika håll som bildar det här och att det är inte först i slutet som du riktigt vet vad allting handlar om, lite så. Och Jonas Hassan Khemiri är också sedd som en av Sveriges absolut största författare genom tiderna, så jag kan absolut inte gå igenom den här listan utan att rekommendera Jonas. Nu kommer vi till den här listans andra och sista versroman och det är Aniara av Harry Martinson. Det här är nu är det återigen en av Sveriges liksom största klassiker och sånt där. Vi har gått igenom den första liksom queer-klassikern i Sverige, vi har gått igenom en av de största dystopiska klassikerna och nu är vi här med en av de största science fiction-klassikerna i Sverige. Det här är ju sedd som en rymdopera, och det är en versroman och den är väldigt liten och jag tycker det är väldigt roligt att läsa science fiction i versromanformat. Jag tycker det är jättehäftigt. Jag kan inte tala någonting för översättningarna, men den här är skriven på ett sånt sätt att den rimmar. Så det är en sån här sorts episk dikt och en versroman på det sättet att det är dikter som blir kapitlerna. Och jag tycker att det är så roligt att läsa en science fiction som brukar vara mycket längre och mycket liksom så. Att läsa en, som det kallas, en space opera i det här formatet tycker jag är väldigt, väldigt roligt. Och jag vill absolut ta med så många svenska klassiker och så många liksom stora svenska romaner som möjligt. Och då rekommenderar jag den här också. Och nu går vi från roman till versroman till grafisk roman. Och den här berättelsen, det är Dig av Sara Bergmark Elfgren och Carl Jonsson. Och jag vet inte om du kan se från den här bilden, kunna liksom förstå vad det handlar om. Den här utspelar sig på vikingatiden. Och det här är en episk fantasyberättelse i 2 delar. Så det här är bok 1, så det finns bok 2 också. Och den är ju, som jag sa, utspelar sig på vikingatiden, och vilket också innebär att den har väldigt mycket med asatron och nordisk mytologi och folktro inblandad i sig. Och jag tycker att konsten i den här är så fin. Och jag tycker bara att den här själva liksom stilen, illustratören i den här boken är så fin. Och jag tycker alltid jag gillar grafiska romaner, så jag kände att jag ville ha ett så stort liksom utbud och variation på den här listan som möjligt. Och det är därför som ni får lite av varje. Så det här är en grafisk roman som jag rekommenderar till er. Vi avslutar den här listan med ännu en samtida roman, och det är Den vidunderliga kärlekens historia av Carl Johan Wallgren. Den här boken är en sorts återberättelse av skönheten och odjuret. Men jag skulle också säga att om du tycker om Ringaren och Notre Dame så skulle du också kunna tycka om den här. Det är en kärleksberättelse. Den handlar också om människors fördomar för andra människor på grund av utseende. Och den är väldigt lik skönheten och odjuret på det, och mannen du följer, som heter Hercule, han är odjuret, och han skulle man också kunna säga är ringaren i Ringaren av Notre Dame. Men Hercule har en sorts missbildning som gör att väldigt många människor är rädda för honom och har
fördomar om honom på grund av hans utseende. Han föddes på en bordell, vilket inte hjälper. På den här bordellen så föddes han samtidigt som en kvinna som han älskar för resten av hans liv. Och det är en väldigt liksom gripande kärleksberättelse. Och Hercule är också, han kan läsa folks tankar. Den utspelar sig också på 1800-talet och den släpptes första gången 2002. Men det är en väldigt liksom intressant bok att läsa. Sedan så tänker jag att nu när jag har gått igenom de här böckerna så tänker jag att jag går igenom några hedersomnämnanden. Och de här hedersomnämnanden är böcker och författare som jag egentligen inte vet så mycket om, men som jag har hört fantastiska saker om. Och du kanske är intresserad av någonting som de har skrivit. Och då är den första jag ska bara nämna är Jan Guillou. Han är en av Sveriges främsta nutida författare. Han skriver för det mesta litterär fiktion. Han har skrivit flera stycken romanserier och skriver väldigt mycket litterär fiktion som handlar om Sverige och utspelar sig i Sverige och är en sorts samhällsskildring av hur det var att leva på den tiden. Så det kanske är någonting som du tycker är intressant. Så då vill jag ta upp det. Och nästa är Stieg Larsson och han har bland annat skrivit Millennium-trilogin. Det är den han är absolut mest känd för. Och de finns också som filmer. Och om du tycker om böckerna, titta gärna på de svenska filmerna och stötta svensk television. Men Millennium-trilogin är en sorts deckartrilogi som bland annat handlar om Lisbeth Salander. Och den har jag hört väldigt mycket positivt om. Jag har inte själv läst den, men jag har sett alla filmer. Ursäkta ifall bilderna ändrat, mitt batteri dog, så jag var tvungen att byta den. Så nästa hedersomnämnande som jag vill prata om är en bokserie och den heter Cirkeln. Och den är bland annat skriven av Sara Bergman Elfgren som var med och skrev Vej. Men den är också skriven av Mats Strandberg. Och den här serien har varit väldigt populär internationellt men också i Sverige. Det är en ungdomsroman som handlar om häxor. Om det låter intressant så kan du googla mer om de här böckerna. Och det sista hedersomnämnandet jag ska prata lite om är Jonas Jonasson som bland annat skrev 100-åringen som klev ut genom fönstret och försvann. Och den vet jag har blivit väldigt populär både i Sverige och internationellt igen. Han skriver ju mest litterär fiktion på ett komiskt slag. Han skriver böcker som är menade att man ska skratta och le och bli glada av. Så Jonas Jonasson vet jag är en väldigt stor nutida författare som väldigt många personer i Sverige älskar och har läst. Och det kanske är någonting för dig. Det kanske du tycker skulle vara lite roligt att läsa böcker som utspelar sig i Sverige om svenska karaktärer men som har ett komiskt inslag. Bland annat den här 100-åringen som försvann. Men det var allt för idag. Tack så mycket för att du tittade. Lämna gärna en gilla om du tyckte om det här. Och vi ses nästa gång. Good reading! Hej då!